Där har vi det. Där har vi det. Där har vi det. Tillbaka. Vi är i Kullsjön. Kullsjön. Det var länge sedan. Vi har ett uppdrag idag. Och då har jag en ask här med lite sådana här flugor. Ullaredsflugor. Det är en torrfluga det va? Det måste vara en torrfluga. Jag fick dem i julklapp och min äldste son har inte använt dem. Tänkte göra det idag. Här har vi lite torrflugor också. Så jag ska testa dem idag faktiskt. Jag gillar svart i den här sjön. Det har funkat jättebra för mig. Och det finns öring här också så det är lite kul. Men jag ska göra ett försök med de här flugorna faktiskt. I alla fall fram till lunch. Och jag har sett lite vak här nu. Men jag tror att jag ska börja med torrfluga idag. Jag vet. Ska Roger fiska torrfluga? Ja, alltså jag har inte så mycket att välja på känner jag här i den här asken. Och idag ska vi doppa. Jag har med mig till dry dip. Så jag ska doppa dem. Jag har några flugor här som bör flyta. Jag har också en som inte kanske jag vill ska flyta riktigt. Jag funderar på att börja med den. Det är en Caddis-variant. Som jag tror att jag ska modifiera lite granna. För att jag gillar inte riktigt hur långa de här spröna är här. Det gillar jag inte riktigt. Jag är inte så förtjust i dem faktiskt. Så att de får gå. Alltså det är inte superbra bönder den här flugan. Ser ut som jag har gjort den själv. Vi rensar bort här lite hackel. Vi har någonting som går här bakom träna. Där borta går en. Där går... Ja, är det abborre eller? Men nu börjar jag bli lite otålig här. Den är måste vacker den här flugan nu. Ja. Nu är den lite bättre enligt mig. Men vi har lite andra här också sen vi ska prova. Den här ser ju hyfsat ut tycker jag ändå va? Ganska stor. Sen har vi ju de här vanliga, men det är liksom ingen tyngd på dem. Även om det sitter en guldskalle så känns det inte som att det är någon speciell tyngd. En väldigt liten skalle. Hur har vi det med tafs då? Hur har vi det med tafs? Det vi har är, vi behöver byta tafs. Jag ska köra 0 minst, eller mest. Mest blir 0,20. Det är den här vi har en uggleknut på. Ja. Vi har skarvat den med en polylider här. Och idag kör jag med mitt klass 5 till mitt... Jag har inget annat med mig så... Jag har inget att välja på. Nej, så jag ska inte köra med... Jag ska inte köra med en orange idag. Det har du mitt löfte på. Då ska vi prova lite nytt. Men jag vet att det fanns lite kända märken där i den här Ullaredslådan. Men jag kan inte de här flugsorterna. Jag är inte den nörden som sitter och pluggar dem direkt så. Utan jag tar en fluga som ser vass ut. Så kör vi på det här. Men den första som jag ska sätta på det är ju någon form av... ja, de heter ju massa olika namn. Men Caddis. På min tid så kallar vi det för Striking Caddis. Undrar vi ska stå där ute. De har lagt en jävla bräda där vet du. Men det är väldigt lite vatten i den här sjön. Alltså de stenarna brukar ju vara betydligt mer under vatten. Alla andra sjöar är ju mycket vatten i. Okej, gå ut och göra några kast här. Så då blir det torrfluga. Vi kör en liten Caddis. Som jag hoppas inte flyter för högt. För jag vill inte att den ska flyta för högt. Ja, bra kast. Det var första kastet. Så nu väntar man då eller?
på första kastet. Så nu väntar man då eller? Oh shit. Vad i helvete var det small på? Jag var inte beredd. Oh. Nu ska jag göra ett kast längs näckrosen här, ska vi se. Det brukar vara ett hett öring tillhåll. Någonting borde kunna ta på den här torrflugan tycker jag. Det är klart, för ett vak i timmen, det är inget vi ska ta då. Flugbyte. Ingen var intresserad av den här lilla bruna saken i alla fall. Det har trasslat sig med. Det här var lite tyngre. Äntligen. Äntligen lite tyngre. Där har vi det. Där har vi det. Så är det äntligen lite tyngd. Första kastet. Aragboga. De var inte intresserade av tork. Jädrar vad han kämpar. De var inte intresserade av tork, vet du. Som vanligt. Och nu lugnt Roger, du har inte så jäkla tjock tafs. Du kan stå och dra in dem för hårt.
Det är han. Nu har vi en stock här. Det är ju sådär halvkul, va? En gammal stock. Och den var inte stor. Den är bortskämda nu med fiska stort. Så. Ta lite paus. Och fick fisk på en Ullaredsfluga till slut. Fy fan. Alltså jag ska vara helt ärlig. Det var inget roligt uppdrag. Jag trodde det skulle vara roligt, men det var inte roligt. De flugorna är liksom... Hade de varit bra, alltså hade jag liksom gillat dem så hade jag inte haft några problem med det. Men jag vet inte. Fisken gillar dem inte, jag gillar dem inte. Men det finns en del flugor som man kan använda i små åar, tror jag. Men så här, i regnbågsfiske så är det... De som fanns att välja på, det var liksom ingen riktig tyngd i dem. Du behöver ha en speciell gång, tycker jag, på flugan i regnbågssjöar. Det kan inte vara liksom helt statiskt. Det är i alla fall min uppfattning. Man behöver ha någonting som rör sig på lite olika sätt. Jag vet, min lilla orangea, den går liksom så här lite grann. Samtidigt som den går så. Så den får en rörelse i vattnet som gör att den är bra. Och den fluga som bara går framåt så det triggar inte lika mycket. Så det gäller att hitta en fluga som har lite... Och samma intagen då måste ju vara så att man sätter flugan i spel. Det är min åsikt, min personliga uppfattning i alla fall. Och här är ju massa fisk i den här sjön. Men de är inte på ytan. Så jag tror att sätter jag bara på mina flugor som jag binder så kommer jag få fisk. Och det ska vi göra nu. Nu har vi fått på Ullaredsflugan. Nu sätter jag på mina flugor. För att få den här gången så ska vi se om det stämmer min teori. Såklart. Ska den vaka precis när jag byter. Nu så. Nu tror vi på detta, va? Åh jävlar vad den flöt högt. Nu så. Busen. Kom igen. Ja, men då är det en abborre. En mört. Vad här då? Här har vi den. Här har vi den. Yay! En mört tar min fluga. Åh Jesus. Den flyter ju inte någon mer, va? Ja, en stor mört i alla fall. Och då krokar den på torrt. Ja, vad konstigt. Blipp. Oj. Där har vi den. Där har vi den. Äntligen.
Kommer han rätt emot mig? Jag kommer inte alls rätt emot mig för jag tappar den jäveln. Fan skulle jag veva upp han på rullen för? Idiot. Nej, ännu en gång. Den jävla skiten veva upp den på rullen. Jag gjorde ju fel. Klantskalle. Klantskalle. Han skulle veva upp den på rullen för. Är det här höllinglös eller? Jag har ingen höllinglös fluga på. Det är därför jag tappar den eller? Jo du. Höllinglöst. Det var därför jag tappade den. Jag tappar kontakten mellan en bråkdel sekunder så. Åh din klantskalle. Åh din klantskalle. Ska ju hålla isär de höllinglösa. Har vi ju sagt. Alla de är höllinglösa. Sannar det. Så. Då ska vi se. Vi kan få ordning på detta igen. Den var det vi käkade i alla fall. Den var uppe ner på. Så tillräckligt. Kom då. Amen. Nej, den är ju fel håll. Så ska den vara. Den ska den vara det. Mm. Så. Nu ska vi på en fluga här till slut.
Så, då ska vi se om vi kan göra någonting här. Detta spektaklet. Det är en rejäl fluga i alla fall på ytan. En stor fluga. Det går inte att missa. Nej. Får... Där har vi den. Han hoppade och tog den som en torrfluga. Och jag skulle precis säga att det finns ingen fisk. Jävlar vilket hopp han gjorde. Det var en öring eller? Jädrar. Helsike vad högt han hoppade. Jag tittar ju åt ett annat håll som vanligt. Nu drillar vi inte från någon rulle så vi tappar något där. Torrfluga då alltså. Kötter eller? Kul! Ja då. Alltså den här är inte nyinsatt. Eller är den det? Fina fenor. Ska du hänga med eller? Du får hänga med här. Det var allt för idag. Det var ett litet Ullaredsavsnitt. Det var kul ändå att få fiska lite med de flugorna. Jag vet inte om jag... Det var några som var intressanta. Upplevelsen var att det var ganska dålig kvalitet såklart. Det var ingen som är chockad över det. Men alltså några var rätt okej tycker jag faktiskt. Så att man kanske ska flytta över dem till sina vanliga askar. De som är hyfsat något att ha. Men det blev ett par stycken. Det blev ett par tappade, ett par missade hugg. På torrt där då. Jag körde faktiskt med mina egna torrflugor också. Så jag körde inte bara Ullared hela dagen, det gjorde jag inte. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Gå in och kolla shoppen www.fiskelycka.com. Så syns vi snart igen. Tack för att du tittade.